Varför tycker du att man ska bli anläggare? Handläggaryrket är ju fullt av massa olika specialiteter då, så att man blir ju inte trött på någonting, utan det, man lägger rör, man håller på att plantera gräs, lägger asfalt, håller på med huskunder. En stor mängd olika specialiteter gömmer sig bakom handläggaryrket. Sen tycker man om att vara ute också, så är det här ett perfekt yrke. Ute i friska luften. Och är det inte så att man vill jobba just med hus och byggnationer och sånt, så kan man jobba ute på de stora motorvägarna och bygga broar eller idrottsplatser. Det finns en mängd olika specialiteter. Rörläggning, stensättning, grundläggning, beläggningsarbeten, det vill säga asfalt. Det är väl de stora grejerna vi kan prata om.